Ingenting går upp emot en ensam dag på stranden. Inget trängsel. Man får sjön helt för sig själv. Det är seriöst. Redan iskallt kom. Ja. Kolla. Ja. Händerna är ju helt. Ja, men jag är också blå liksom. Upp till nacken. Ja. Jag springer in nu. Det är ingenting att vänta på. Bad först! Midjan får fan räcka. Nej! Jag måste fan upp nu. Jävlar! Jag låren bara. Jag tror att vi tog upp av det. Jag måste springa till bilen. Fy fan. Du, varför knöter skorna? Jag vet inte fan. Jag ser just det här så att det liksom bara smärtar. Mm. Här. Ja, jo. Alla borde ha en one-zip jumpsuit efter ett lopp. I november. Tack och adjö.